Samir! Samir badrum! Det är Anders som pratar just nu, ja. Anders från orten. Det är Anders från orten här, va? Vi har pratat om flera dagar om det här, vad vi ska göra. Jag och Roddy... Ska göra en sån på det här? Det här är intressant, alltså. Vad händer nu? Darling you. Så nu är vi här på perrongen och ska åka till plattan för att göra sjuka prank. Så här är Roddy! Här är jag. Vi har gjort en sjuk collab hos mig, men nu så är vi på väg till, vad heter det, plattan helt enkelt. Och de ska filma en prank med Alex Robson och sånt. Så vi fortsätter vlogga så ni får hänga med! Darling you. Darling you, send me. Darling you, send me. Darling you, send me. Darling you. Och jag är så nu framme vid Sergels torg. Vi ska bara gå av rulltrappan nu här. Oh yeah. Så nu går vi till plattan helt enkelt. Då hittar Alex Robson och jag tror att Liban och Sebastian Tadros är där. Ja, vi ska dit. Alltså hörni, det är sjukt mycket folk där, så vi ses när vi är ute och har hittat Alex Robson och Sebastian Tadros och Liban, tror jag. Så vi ses efter typ 2 sekunder. 1, 2. Tjena. Hej hörni, när jag sitter och redigerar den här videon nu så märker jag att det är jättemycket hopp mellan klipporna. Alltså det är hackigt och allt det här. Men det är nämligen så här, för att jag hade så kul så han inte filmat så mycket och bla bla bla. Så därför det blev mycket hackigt och sånt. Så jag tycker att jag ska prata som lite berättarröst helt enkelt med dig. Vad som har hänt helt enkelt. Men nu har vi hittat Alex Robson och nu så ska vi gå och hitta Sebastian Tadros. Men nu går vi vidare. Så ja, vi ses lite då och då när jag pratar. Men hej då. Det är svårt att komma på vad vi ska göra. Ja. Vi har stått här. Vi har pratat om flera dagar om det här, vad vi ska göra. Jag och Roddy. Vänta, nej. Ska göra en sån det här är intressant, alltså. Vad händer nu? Men kan ni min mail då? Det är Anders som pratar just nu, ja. Anders från orten. Det är Anders från orten här, va? Ja, exakt. Mm. Ja, men vi säger så då. Har vi en deal? Ja, men det tycker jag att du är villig på, va? Mm, ja, hej. Samir! Samir badrum! Okej, ni som ni såg där så träffade vi precis Sebastian Tadros. Ja, så vi träffade han. Och sen nu kommer vi efter det träffa. Då kommer Radin och min pappa komma och träffa dem alla de här. Men det var det jag ville säga, att vi träffade Sebastian Tadros efter det där klippet ni såg. Och det var när vi sa att Rodgers kompis hade busringt. Och då tog Alex över mobilen och svarade. Och det som han pratade om var Anders med orten och allt sånt där. Men nu går vi vidare till nästa klipp, så vi fortsätter vloggen. Hej Radin! Hej Radin! Vem är det där? Vem är det där? Hallå? Är det bra? Vem är det där då? Det är där. Kul att se dig! Snygg jacka! Jag tar inte en jacka. Är det roligt att hålla på med YouTube? Visst är det kul? Jag sitter på det. Det vet jag. Ni är jätteduktiga båda två. Farsan borde vara stolt här. Kommer bli stora. Jättestolt. Det är bra. Och hörni, så nu är här det alla har väntat efter. Alltså titeln där det står, den dyraste restaurangen. Nej, minns jag att vi skulle gå och käka. Jag var inte hungrig, så det var Alex och Rodze och massa andra. De skulle käka och de var hungriga och sen gick vi. De var sugen på thai. Så då hittade vi Pong. Och gissa hur mycket priset är? Jo, priset är typ 300 kronor för en buffé. Det är helt stört. 300 kronor. Så ja, Alex Rolfsson har sina YouTube money, så han går och käkar och Roger också. Så ja, nu får ni se när vi var på restaurangen. Så det kommer lite klipp därifrån. Så ja, vi kör. Vad gör du, Alex? Ska käka. Hej.
Hej. Jag syns ändå inte, det spelar ingen roll hur där jag är. Sitter vi här. Sveriges dyraste restaurang. Den här kostar ungefär 300 spänn. 700 spänn. Och nu har vi maten. De här är guldig så de har inte ätit den. De ska jag ta hem. Ska jag ge till mina barn när de blir stora. Det är det jag säger. Vattnet. Kristallvatten direkt från havet. Den här blomman. Den här. Bladet från skönheten är odjuret. Det här är den mest kända brandsläckaren som släckte New York branden 1986. Och gör ni så där fick ni se alla de här klippen från den dagen, alltså då en vecka sedan. Och som ni såg, det var inte alls mycket klipp och det är för att jag hade för kul helt enkelt. Men det är nämligen så att om du vill ha en collab med Alex Olsson, så är du skulle lämna like på den här videon. Så ser vi att ni vill ha en collab med oss. Men då har allt för den här videon. Och jag ska bara säga, vi gjorde massa andra saker också. Efter det här, när vi käkade, så gick vi och spelade en sjuk collab. Men collaben gick inte så bra, så jag tror inte det kommer upp. Men och det var Rodze och Alex som gjorde collaben, och jag filmade och sånt. Men det gick inte bra och sånt, så den bara dog helt enkelt. Så de ska filma en collab en annan dag. Men det var allt för den här videon. Hoppas du lämnar like på den här videon, för jag skulle bli så himla glad. Kommentera något nice här i kommentarerna. Och kolla klart, för det är 20 sekunder kvar där du kan se outro. Hej då! It's the dream.